Vi har fått en ny kille in här på farmen vid namn Anton. Han lägger lite engelska uttryck ibland. Rätt ofta. Är du sexy fuck? Ja. Det är vardagliga grejer. Hör du, you sneaky fuck. Det kan vara pass me the milk. Eller what's up beautiful. Eller somebody burnt the beans today. Sweet beans. Sweet beans. Ja, de engelska uttrycken, vi förstår ju dem, det gör vi. Men vi är kanske inte lika bra på att uttrycka oss på det sättet. Det går inte. Vi kan inte komma upp i den nivån. Just knåd that shit. Just knåd it. Vi fixar inte det. Nej. Yes! Number one about the bush rules. Always smaka bröd. Light as feather, baby. All you could ever need butter beans. All you could ever need.